Hej och välkommen till Skansen. Jag står här med Anders Wiklund, som är djurvårdarförman här på Skansen. Just. Hur länge har du jobbat som förman här på Skansen? Förman har jag jobbat sedan 1983. Vad är dina uppgifter här? Ja, det är att hålla ordning på folket och köpa in mat till djuren och det mesta. Kan du höja rösten lite? Ja, det kan jag. Jag kan skrika. Hur länge har du jobbat här på Skansen? Sen 1957. Får du räkna, det blir 48 år. 48. Finns det någon utbildning för djurvårdare? Det finns det. Nu för tiden finns en treårig djurvårdarutbildning på gymnasienivå. Vart är den någonstans? Ja, det finns på olika ställen i Sverige. Här i Stockholm finns det på Spånga gymnasium och djurgymnasiet. Hur många djurarter finns det här på Skansen? Ja, det är ett 80-tal om man räknar raser också. Olika raser. Okej, har du tänkt på djurarter alltså? Ja, det beror alltså på hur man räknar. För att räknar man kor va, så har vi tre olika. Just nu har vi bara två olika raser av kor. Så att arter, vi kan inte säga exakt. Att det finns ju, vi har några olika raser av höns och några olika raser av gäss, och vi har, det är så. Vilket djur är svårast att sköta om? Inga djur är svåra att sköta om. Nej, det är så olika, så det kan man inte säga. Det är helt olika grejer för varje djur. Hur många djurvårdare finns där på Skansen? Det är 17 fast anställda. Och så finns det lite extra personal. På sommaren? Eller? På sommaren blir det lite mer, så med Skansen har vi lite extra. Sen behövs det på helger också. Extra. Och hur många veterinärer jobbar här på Skansen? En halv. En halv? En halv veterinär. Det är en veterinär som har halvtid. Ja. Kan man få se djuren, alltså när du matar djuren? Ja, vi har ju den här matningsrundan till rovdjuren klockan 2 varje dag. Då börjar vi järv och så är det varg och lo. Bort över vildsvinen kan få lite också, iller, och sen slutar de med sälar upp. Okay. Det finns ingen möjlighet att man kan komma lite närmare eller att man måste stå utanför eller? Det kan vara bra att stå utanför, ja. Nej, man får inte gå in och mata. Oh.
Sjukt.